Erik Lund som kommer att sparka över här först alltså. Genom Kalle Hillesson. Spark där mot Peters. Axel Peters med tröja nummer 11 i Eriks Lund. Men tröja nummer 11 i Göteborg, det är Arvid Peters, det är brorsande. Hillesson. Upp på Moberg. Peters. Ja, Matt ska lyckas ta sig förbi. Bara snygga stepp. En offload som inte når Axel Peters nävar. Istället då klunga för Göteborg här. Ganska så rapp inledning här i första halvlek när vi har spelat snart en minut. Vi har en klunga långt in innanför 22 meters linjen på Göteborgs planhalva. Det är Göteborg som sätter in den här bollen. Huvuddomare i den här matchen, Ronny Björklund. Som förstärkt det här domarteamet som är på plats i Norrköping. Björk Larsson, Ronny Björklund, Jordan Bevan, Rami Aro och Nils Bojer. En frispark för Eriks Lund väldigt snabbt och frågan om han lyckas placera ner den där. Ja, den hålls upp. Ja, får lite assistans där från sidan. Den är nedlagd innanför försöksområdet. Så ett försök där för Kalle Hillesson. Det är Kristoffer Andreasson som inte riktigt lyckas hålla upp där. Spike där för Erik Lund. 5-0-ledningen då efter snart 2 minuter spelade av den första halvleken här i matchen om 56 pris. Och 56 plats ska jag säga. Och där är ju två lag som haft det tufft under gårdagen. Då Göteborg som har oavgjort mot Spartacus. En förlust med klara 43-0 mot Enköping. Sen en vinst mot Erik Lund med klara 34-0. Då är ny då. Här är Erik Lund som leder. Det blir någonting här då. Daniel Thorpe. Och lite understöd där från Andreasson. Bollen är på taget nu, det är Hector Lundell. Tappan är framåt, men fördel för Göteborg så är det straff ute på vänsterkanten. Andreasson vill sätta igång fort. Daniel Thorpe. Bollen. Maureen. Det är Lundell. Zelenko. Så är det Oskar Boström och han är snabb, det vet vi om. Och lyckas gå hela vägen för ett försök för Göteborg. 5-5. En revansch upp med kvitterat 5-5. Så är det Danny Oldham som ska ta biken här. Jag var inne på att det var två lag som har haft det tufft under gårdagen. Och Erik Lund med en förlust mot Enköping med 27-0 inledningsvis. Plus sedan mot Spartacus med 19-10 och Göteborg då som jag var inne på 34-0. Så det här är alltså två lag från grupp B. Göteborg slutade 3, Erik Lund 4. Erik Lund med en målskillnad på minus 70 från gårdagen och Göteborg på minus 9. Så det är Enköping som slutar på första plats i den gruppen med plusresultat på plus 75. Så att, ja, Enköping är en klass för sig i den här gruppen, helt klart. Något jämnare, även om då Trojan hade tufft mot Stockholm Exiles. Sista matchen för dagen är en riktigt stark sol.
vart 20-0 till slut för Stockholm Exiles. Då har vi en intressant bronsmatch att se fram emot. Spartakus alltså från grupp B och Trojan från grupp A. De har ju mött varandra under kvalomgången. Det tror jag att man var i förra sätet. Med fokus på den här matchen, när det börjar närma sig halvtid, sakta men säkert. Var Oldham släpper ut där till Danny Thorpe. Bra samarbete de sinsemellan. Oldham, Andreasson, Hector Lundell. Kan det hända någonting här? Det är bra fart på Hector Lundell. Boström som snubblar till lite grann. Fördel för Göteborg. Är det en liten straffförseelse eller är det bara för en klunga? Och se, blir det en straff? Och det är hög tackling som är signalerat från Ronny Björklund. Lektor Lundell, Oseletko, bra samarbete. Boström finns där också, han har gjort ett försök i den här matchen, ska han göra det till. Gör det också, upp i ledning, 10-0 första gången i den här matchen för Göteborg. Och det är signerat Oskar Boström. Boström, en kompakt kille, riktigt stark i sina tacklingar men också i sina sprinter. 13 för Göteborg, så den är hon nu med målspark för de blåklädda. For penalties and stuff, do you reckon just quick tap or just like, or we put it down there? 5, lyckas inte utan vi har fortsatt 10-5 här. En jämn tillställning. I mean, Daesh is only their real height, isn't he? Just go. Spark. Sumar Kaj. Victor Lundell och Seletko. I'll do it. Och Erik Lund som fick ta den där bollen, en straff i andra läget för Göteborg. Boström ut på höger flank, där är Oldham. En spark över, är det Peter som når den där först? Där har vi slut på första halvleken. Går den där avsparken inte 10 meter. Vi har en frispark då att vänta för Felix Kalle Hillesson. Lång passnitt ut mot, var väl Amat som tog hand om den där. Göteborg som tar position i det här försvaret. Tacken och Seretko fick tag i ena benet där. Det är Hector Lundell som fick med, va? Stone James Matic. Så inte riktigt från den positionen som sitter. Fördel för Göteborg. Daniel Thorpe. Eller springa mer i sidleden framåt. En liten slarvig passning mot Oskar Boström. Den som ändå tar sig förbi där borta på vänsterkanten. Kan han gå hela vägen? Prata om det tidigare. Det är en liten och kompakt pjäs här. Så när han väl får upp fart så är det svårt att stoppa honom. Och gör därmed sitt tredje försök den här matchen. Han har stått för alla poäng som Göteborg har tagit här. 15-5. Patrick. Mm.
inne på det tidigare. Det är en liten så här speciell tillställning. Man minns tillbaka då när man satt på Malmö stadion. Trots sett i storleken på sport och publik att ändå ganska bra tryck på läktaren där nere till den situation som man befinner sig i nu i den här coronapandemin. Väldigt tyst på läktaren, det är några applåder här och där, men just inför stundande placeringsmatcher, att prata om bronset och finalen då, de lagen ser man värma upp utanför bild. Det är ju lagen själva som har fört lite väsen för sig här. Det har varit några snygga tacklingar eller snyggt spel. Men här är Roseletko. Han kommer en bit. Inte längre än sådär. Ändå kanske ett nytt försök på gång. Ser ut som att flaggan är uppe. Från Rebecka Larsson, så frågan är om man får ner den där bollen innanför. Så inget försök signalerar Ronny Björklund. Utan kick 22 istället för Erik Lund. Det är Hector Lundell som inte kan hålla den där bollen. Jag var inne lite på det förut, men just eftersom att vi är i den situationen vi är i nu med den här coronapandemin, så är det ju vissa åtgärder som bland annat, som jag misstänker, kan ställa till ett lite. Dels har vi både ytdesinfektion på bollarna. Om det torkas av så till viss del kan nog påverka passningar och mottagningar. Även väldigt, väldigt bra skick på planen här. Jag kände lite grann på den före dagens start. Väldigt vattnad och fin. Det räcker med ett tapp så blir bollen väldigt hal. Peters ut med den där passningen till vänster. Eller den svåra vägen istället där. Får ut en halvdan passning. Och då kan det straffa sig. Det var Matic som var på där. Navas finns utanför. Och bollen där. Och Matt. Hillesson ut mot höger flank istället. Där är Kisan Chili. Hillesson igen ut då mot Axel Peters. Hillesson. Hillesson Chili. Navas fick ut den där bollen. Det är Lottis Janonius. Ja, det är Navas där. Som faktiskt går hela vägen. Reducering upp till 10-15. När vi har 2 minuter kvar utav samtidigt får Göteborg utanför bild. Lite blodbyte på Roseletko. Som ska tas här då från Kalle Hillesson. Och då sitter mitt mellan stolparna. Så upp till 12-15. Kalle Hillesson, nu är den igen här. Vi har 15-12 plötsligt. Hands ready, hands ready, come on! Where's Jimmy? Tydligt jämnare tillställning idag kontra igår. De här två goda lagen går hemmahörande i grupp B, där Erikslund slutar på fjärde plats och en bänkskillnad på minus 70. Stora samtliga sina matcher, bland annat den mot Göteborg med hela 34-0 då.
faktiskt betydligt starkare Erikslund idag. Byggare ben och lite mer strukturerat spel faktiskt. Här är Kisanshvili. Tar sig inte hela vägen, eller gör han det? Där är han i backen i varje fall. Spelet fortsätter, blåser sig inte in alltså. Peters får inte riktigt ut den. Och när man väl gör det så tappas den framåt, så klunga för Göteborg. Här i slutskedet av... andra halvlek. Tre poängs ledning för Göteborg. Samtidigt som Anton Osleko får komma in igen efter det där blodbytet. Göteborg med insättningen. Och mycket rörelse i den här klungan kommer till slut ut för Göteborgs favör. Och sparkas är det mera ut av nummer 15 som är Daniel Thorpe. Och där är vi klart på den här matchen. Göteborg som tar femte platsen i det här SM:et för herrar.